böcker om deras historia. Böcker som jag fick av släktingar och vänner i staden. Varför hade köpmän, konstnärer, bankirer, ämbetsmän och advokater sedan början av 1600-talet börjat kalla sig frimurare och försökt återskapa de medeltida gillernas riter? Vad handlade denna märkliga maskerad om? Gradvis klarnade bilden. Bland vissa delar av frimurarna fanns det tydliga element av reaktionär feudalism, som i det skotska systemet. På 1700-talet gav frimurarna uttryck för en stridbar upplysningspolitik, som i fallet Illuminati, revolutionära föregångare. På sin vänsterkant nådde den sin kulmen i karbonarerna. Jag skrev med små bokstäver utdrag ur många böcker, blandat med mina egna reflektioner om frimureriet. Frihetsgudinnan skänktes av de franska frimurarna, däribland Frédéric Auguste Bartholdi och Gustave Eiffel, från orden Grand Orient de France till New Yorks frimurare år 1886. En mindre kopia uppfördes samma år på en konstgjord ö i Seinen i Paris. Statyn påstås föreställa den romerska gudinnan Libertas, men är egentligen illuminaternas skyddshelgon, den babyloniska drottningen Semiramis. I högra handen håller hon en fackla och i vänstra handen självständighetsförklaringen. Frihetsgudinnans symbol är också duvan Columbus. För allmänheten är facklan en frihetssymbol. För frimurarna betyder den kontroll och manipulation. Grundstenen lades av New Yorks stormästare William A. Brody den 8 augusti 1884 under magiska ritualer i närvaro av tusentals amerikanska frimurare. Frihetsgudinnan avtäcktes under skorpionens tecken den 28 oktober 1886 återigen inför tusentals frimurare. Vid sådana speciella ceremonier som vi ser också här vid Kapitolium i Washington använder de amerikanska frimurarna som alltid majs, vin och olja, vilket går tillbaka till femte Mosebokens krav på offergåvor. Frimurarna offrar dessa ting för att försäkra sig om välgång i framtiden. Ett symboliskt och uråldrigt sätt att välsigna viktiga projekt. Frimurarna är även mycket måna om att behålla sin ledande ställning i samhället även i framtiden. Stormästaren Adriano Lemmi i Rom förklarade på 1870-talet taktiken. Frimureriet har till mål att bilda och leda den allmänna opinionen. De vill ha det inflytande på landets regering som bör tillkomma goda och mäktiga institutioner.
därför arbetade på att placera sina egna ledare i den offentliga förvaltningen, i de lagstiftande församlingarna och på maktens högsta tinnar. I samband med Rysslands nederlag i kriget med Japan 1904-1905 satte det internationella kapitalet igång en revolution i Sankt Petersburg. Huvudorganisatorn Alexander Parvus fick 2 miljoner pund från Japan för att organisera maktövertagandet i Ryssland. Man satsade totalt 50 miljoner dollar på revolutionen i Ryssland år 1905. Japan försåg revolutionärerna med vapen. Den revolutionära verksamheten samordnades av överste Motojiro Akashi, för detta militärattaché i Ryssland. För planeringen stod frimurarna. Den amerikanske bankiren och frimuraren Jacob Schiff såg till att inga banker fick låna pengar till Ryssland under kriget. Samtidigt stödde han revolutionära grupper i Ryssland. Det internationella kapitalet ville i Ryssland överta makten i arbetarnas namn. Bakom dessa aktioner låg bland andra hemliga sällskap Bnai Brit, vars högkvarter är beläget i Washington DC. År 1905 fick terrorn en oanad omfattning. Fanatikerna började mörda urskillningslöst. Åren 1905-1906 dödades eller lemlästades 50 000 personer. I april 1906 utnämnde tsar Nikolaus den andre Piotr Stolypin till inrikesminister och snart därefter även till premiärminister. Stolypin fick med tiden slut på terrorn och revolutionen. Han hade inte någon annan utväg än att införa ståndrätter för att skrämma och bekämpa terroristerna. 35 000 revolutionärer flydde utomlands. Först och främst till USA, som blev terroristernas fristad. Från och med juni 1907 hade Stolypin läget under kontroll. Landet började tillfriskna efter Parvus och Trotskis illdåd. Den 26 augusti 1906 utsatte frimurarradikalerna Stolypins hem för ett sprängattentat. Offren var besökare och militärer. 27 dödades, 40 skadades, däribland premiärministerns son. Hans dotter kastades av tryckvågen ut ur huset och blev halt för livet. Stolypins reformer var omfattande. Tidningarna fick publiceringsfrihet. Alla politiska partier blev tillåtna. Både armé och flotta moderniserades. Den brittiske ekonomen Bernard Paris medgav att sjuårsperioden 1907-1914 ur ekonomisk synvinkel utan tvivel måste anses ha varit den mest gynnsamma i hela den ryska historien. Under denna period fick bönderna 3/4 av jorden i sin ägo. Ryssland producerade efter Stolypins reformer mer spannmål än USA, Kanada och Argentina tillsammans. 80% av världens linproduktion kom från Ryssland. Till slut producerade Ryssland 40% av världens spannmål och kallades därför världens kornbod. Frimurarledningen i Sankt Petersburg blev nervös. Братья, в сентябре Столыпин выезжает в Киев на открытие памятника государю-императору Александру II. Удобный случай, господа. Надо убрать. Да. Уберите. Поручим генералу Гурлову
разработать план